det bästa från Disney. Turn it off! För helt nya säsonger. Turn it off! För allting nytt. New shows. New stars. Turn it up for new movies. Turn it up för Disney Channel. Woo, yeah! Disney Channel in 2011. Men det är bara början. Yeah! Disney XD höjer också på trycket i 2011. Party time! Sprillas nya säsonger. Wee! Nya coola serier. It's new. It rules. Makalösa tricks. Rad action, dude. Och massor av nya skratt. 2011 på Disney XD och Disney Channel. Awesome!